Hej Stefan, det är Tommy. Det är måndag den 25 juni 2012. Klockan är 12.30. Nu är hos Märta Johansson här i Skedevi och har öppnat de fönster. Här är fönster mot norr. Det verkar vara gamla. Det är utkrutna pupper och där ligger det. Vi ska se om jag kan gå närmare. Här ligger det nu pollenrester. Och där har du lufthålet så att säga som de har krypit in igenom. Det slog mig det här. Kanske kan vara humlor av något slag. Det är gammalt pollen och pupprester. Så det är där från förra året. Finns det mot norr alltså. Och här har vi nu ett antal fönster mot öster. Här är också gamla. Lite dåligt ljus. Det här är utkrypna också. Där har du själva luftningshålet. Och det gamla pupprester. Jag ser, jag har petat i lite utkrypna puppor. Så. Det är Märta pratar här nu. Jag återkommer, Märta. Jag filmar. Så. Här har vi nu färska saker. Synd att det inte är lite bättre ljus. Men du ser nog. Här ligger det larver. Och ja, det ska bli puppor av dem förstås. Och lite pollen ser du där också. Här har du mycket. Syns ju tydligt här nu. Larverna så ligger öppet. Inte för puppade ännu. Där är luftningshålet. Sen har du hela raddan upp där. Så. Och ett fönster till. Det är ju massor. Luftningshålet de kryper in i. Och bort här. Så. Så. Nu går jag ut och ner till grannen. Ska du få se vad vi har gjort. Här kommer... Nu. Det här är precis bredvid Skedevi kyrka. Som ligger här österut ifrån Märtas sätt. Där, Skedevi kyrka. Jag går ner till nästa granne här. Här har han då satt på uthusets vägg en biholk där uppe. Den är igensatt som du ser, befolkad utan de allra största hålen. Så. Och vi har gjort då, så jag har tagit den här sliden. Det gjorde jag. Sen har jag gjort några själv. Tagit 10-12 cm med en mellanvägg då, så de kan bygga åt varje håll. Ett utrymme. Här sitter det. Upp under takfoten. Ett antal. Nu är det dåligt ljus igen här, i och med att det inte är... Så, nu syns det. Så de är ju naturligtvis helt igentäppta. Det har varit mycket här. Så. Och bina, när vi upptäckte dem, de kryper in här under taket, alltså takfoten, och ner i de här springorna bakom, har uppenbarligen fina utrymmen att lägga sina ägg i. Det är en sån här som jag har flyttat till mitt hus då, för att få dit de röda murarbina. Så, det finns flera såna här. Vi ska göra fler nästa år. Jag ska göra många. Så det var kul, kul. Det ska bli spännande att höra vad du säger om detta. Jag vet inte 17 om det är humlor eller bin. Okej, vi hörs. Jag håller tummarna att det går bra i processerna. Hör gärna av dig när du behöver ha lite råd och annat. Kan hjälpa till. Gör limon. Ha det gott. Hej då.